Tja, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en video där jag tänkte gå igenom 5 stycken begrepp som du ska känna till och vara rätt så säker på om du läser matte 1C. Den första av dem är funktion. Jag har snackat lite om funktioner redan och jag har sagt att funktioner är samband. Och det är sant på sätt och vis, men de är inte vilka samband som helst. Det är samband från ett invärde till ett utvärde som man har i funktion. Och det är ganska abstrakt och luddigt. Och så där. Och funktioner är väldigt abstrakt och luddiga. Men det som, om du har en funktion och skickar in ett giltigt invärde till den där, oftast skickar man in ett x, så där är det vi har haft, så ska du få ett bestämt utvärde, ett och endast ett utvärde. Funktioner kan hantera lite alla möjliga saker. De vi tittar på i matte, de hanterar tal som är in- och utvärde. Du skickar in ett tal och får ut ett tal. Och så gott som alla funktioner vi kollar på går att beskriva med algebraiska uttryck. Du har någon form av formel liksom för att få fram utvärdet när du stoppar in ett invärde. Det är funktioner. Typiska exempel från matte 1C kan se ut så här. Du har 300x minus 22. Har du en funktion y av x. Du stoppar in ett x-värde och får ut ett y-värde som du kan räkna ut med den här formeln. F av x, då en funktion som heter f istället. Stoppar in ett x-värde och får ut vad f av x är. Eller v av t har vi här. Helt andra variabler. Du har en funktion som heter v. Och du stoppar in ett värde som här kallas t. Och det kan vara 7,2 plus a gånger t. Och här är det lite intressant att se också att det kan finnas variabler, okända variabler eller konstanter eller koefficienter eller vad vi kallar det för, inne i funktionsuttrycken. Det är inte säkert att det här liksom är att du får ut ett tal just, utan det kan bli ett uttryck som du får ut från en funktion också. Yes. Några mindre typiska exempel, bara för att se att funktioner kan vara olika saker. En telefonkatalog kan man säga som en funktion. Du stoppar in ett namn och så får du ut ett nummer. Stoppar in en person liksom som finns i Sverige någonstans där, en ganska gammal telefonkatalog. Men ändå, och får ut ett nummer. Det är en regel som bestämmer utvärdet från ett invärde. Här är en matematisk funktion, lite mer matematisk än vad telefonkatalogen är kanske. Som är ganska speciell och får liksom matematiker börjar gråta ibland. Den här funktionen kallas för Devil's Staircase och liksom par ihop varje invärde som vi har på x-axeln med ett bestämt utvärde som vi har på y-axeln här. Ja, det var första ordet, den första termen att lära sig. Här kommer nummer 2, definitionsmängd. Definitionsmängd är det vi kallar alla värden som man kan stoppa in i en funktion, som är okej att stoppa in i en funktion. Som man säger liksom att den här funktionen är definierad för. Stoppar in ett sådant värde så får du ut ett värde om du stoppar in någonting från definitionsmängden. Några typiska exempel är det här. Om du har en funktion som heter f av x är lika med roten ur x minus 2. Nu var jag tvungen att byta fonter här för att få fram det här rottecknet. Ledsen för att det blir lite inkonsekvent. Men ändå. F av x är lika med roten ur x minus 2. Det betyder att du kan inte stoppa in vilka x-värden som helst. Det går inte att ta roten ur negativa tal. Så här har vi en definitionsmängd som säger att x måste vara större än 2. Eller lika med 2. För att den här funktionen liksom ska fungera. Den är definierad för alla de här x:en. Här har vi en annan funktion. Taxiresa kostar 60 kronor plus 25 kronor per kilometer. Då kan man skriva upp ett funktionsuttryck här. P av x, priset av x, är 25x plus 60. Där x är antalet kilometer man åker. Och här har vi en definitionsmängd som säger att x är större än 0. Det finns ingen matematisk begränsning för den här funktionen som säger att x måste vara större än 0. Men vi liksom använder en sån begränsning i alla fall för att det inte är rimligt att åka 0 km till exempel med en taxi. Och definitivt inte rimligt att åka minus 15 km med en taxi. Och på det viset tjäna pengar, vilket man skulle göra enligt den här formen. Så här har vi liksom real world begränsningar på vad definitionsmängden är. Här har vi matematiska begränsningar för vad definitionsmängden är. Okej, det var definitionsmängd. Så finns det någonting som är lite grann i motsatsen eller komplementet till det som heter värdemängd.
Det är alla de värden man kan få ut från en funktion. Om vi kollar på samma exempel igen här. Så har vi där f av x lika med roten ur x minus 2. Värdemängden, här är inte x man tittar på längre utan f av x, alltså det man får ut. Så är att det du får ut från den här funktionen är större än eller lika med 0. Det är liksom de värdena du kan få ut och det kan ju vara intressant att veta någon gång. Med den här taxiresan istället, p av x lika med 25x plus 60, så är värdemängden större än 60. Du kan få ut allting som är större än 60 ur den här funktionen. Ibland så har du dubbla begränsningar, liksom större än 60 men mindre än 100 eller något sånt där. Men här har jag ganska enkla villkor. Värdemängd betyder att du får alla de värdena som du får ut, kan få ut från en funktion. Okej, vi går vidare. Algebraiskt uttryck. Det är ett sätt att uttrycka ett värde. Det kan vara känt eller okänt, det spelar ingen roll. Och du uttrycker det med hjälp av variabler på ett eller annat vis. Till exempel x som står självt så här kan man tycka ett algebraiskt uttryck. P plus 1, om p är någon form av variabel här, ett algebraiskt uttryck. Eller mc kvadrat är också ett algebraiskt uttryck. Här har vi två stycken variabler och lite upphöjt med 2 och sånt där. Så länge du har ett uttryck som är någon form av värde eller representerar ett värde och du har variabler med det, så har du ett algebraiskt uttryck. Right, sista då. Ekvation. Ekvationer är at the heart of it. Ett påstående att två uttryck är lika. Ofta så har man algebraiska uttryck och man snackar om att lösa ekvationer, liksom plocka ut vad variabler är och sånt där. Men en ekvation är ett påstående att två saker är lika. Till exempel så här. Typiska exempel som man kan träffa på i matte 1 ser åtminstone de flesta av de här grejerna. Vi har kanske det lättaste, det här är en linjär ekvation heter det här av någon anledning. Liksom, det är någon som säger att 2x plus 9 är samma sak som 7 gånger 5 minus x. Ett påstående om att två saker är lika. Här har vi algebraiska uttryck på båda sidorna. Här har vi ett annat påstående, två algebraiska uttryck som någon säger lika, typisk ekvation. Och här ser vi liksom, vi har två stycken variabler med. Och det betyder att vi kan inte riktigt räkna ut vad en av dem är, för vi har liksom bara den här kopplingen mellan dem. Däremot så kan vi uttrycka en av variablerna i termer av en andra om vi arbetar om de här ekvationerna lite grann. Här har vi en till ekvation. Den säger att f av x, den här funktionen, är lika med 19. Funktionsvärdet är lika med 19 för något x här. Det är en ekvation som liksom säger att det här, vad vi nu har här, är lika med 19. Det här kanske vi kan ersätta då med ett algebraiskt uttryck, om det är 25x plus 60 eller om det är någonting annat. Ett mindre typiskt exempel på en ekvation är här. Det är ett påstående om att två saker är lika, 15 är lika med 2. I de flesta av världar så är det inte sant och ekvationer måste inte vara sanna. Så det här är en typisk liksom, falsk ekvation eller en ekvation som inte är sann någon gång om man inte har en konstig matematik. Det var det. 5 stycken ord. Vi repeterar dem snabbt igen. Funktion. En regel som ger ett bestämt utvärde för varje giltigt invärde. Okej, du skickar in ett tal och får ut ett exakt tal från det där. Genom någon form av regel. Som kan vara en formel eller så. Definitionsmängd är alla de tal du kan skicka in. Alla de värden ska jag säga som du kan skicka in i en funktion. Det behöver inte vara tal alla gånger. Värdemängd, alla de saker du kan få ut från en funktion. Ett algebraiskt uttryck är någonting du skriver med hjälp av variabler. Ett värde, det kan vara känt eller okänt, spelar ingen roll. Och ekvation är ett påstående att två saker är lika. Och det var det. Hoppas du hade kul. Om du tyckte att det var roligt så kan du kolla in mattegrejer.drupalgardens.com. Där finns det lite mer mattegrejer att kolla på. Hej då!